Hej, klockan är mellan 15-16. Det är fredag 12 april 2024. Jag skulle börja ett förtydligande. Vi är i Mörby Center, Majla, ja. På apoteket. Vi var ett apotek i Arninge, i TB, men det fanns inte någon skuld, inte rätt storlek på förpackning. Där är Majla. Jo, jag skulle bara förtydliga. Jag sa att jag är utförsäkrad från och med efter 13 april. Alltså imorgon, sista dagen jag försäkrar. Men 50% utförsäkrad är det rätta. Eftersom att jag är 50% sjukpensionär också. Så därifrån är jag inte utförsäkrad. Utan den andra delen. Hej då!